Kom igen land, så heter min singel som släpps på fredag. En digital release på Spotify och iTunes och det där. Ni får hjälpa till och sprida ordet om ni vill. Så ska ni få höra lite bit av låten alldeles strax. Jag behöver också hjälp med små bilder, Instagram, Twitter eller Facebook. När ni skriver kom igen land på något sätt, på något lissigt vis. På min Instagram har jag lagt ut lite exemplar hur det skulle kunna se ut. Så är det. Nu ska ni få höra lite grann av låten. Som jag är väldigt glad att den är klar och att den äntligen kommer ut. Jag hoppas ni gillar den. Ja, det får räcka. Har det så gött nu. Fredag släpps den. Hej och hå.